lowest prices in Europe. Välkomna till dagens program, kära tittare. Voice of my nation. Jag vill bara säga att tidigare så var det lite konstigt med tekniken, men nu kör vi igen. Jag vill påminna innan jag presenterar vem vi har med oss idag att ni jättegärna kan dela den här liven. Ni kan titta på den på Facebook och på YouTube. Dela så mycket som ni bara kan. Och vill ni ställa frågor så gör det gärna. Vi för dem vidare direkt till personen som vi har med oss. Så ja, han började sparka boll när han var 4 år. Som en 16-åring glänste han på planen mot AFC Eskilstuna. Och han är en av landets yngsta division 1-spelare. Han fick chansen att visa upp sig för ett tyskt lag som jag inte kan uttala. Så jag överlämnar det till honom. Vi har idag med oss en som spelar i Assyriska IK, Noah Chamoun. Välkommen till programmet. Tack så jättemycket. Noah, vi går direkt in på vem du är. Berätta gärna för våra tittare så de får chansen att få lära känna dig. Yes, som sagt, mitt namn är Noah Chamoun. Jag är 17 år gammal, bor här i Jönköping, född här och spelar i Assyriska IK. Vad är dina intressen? Förutom fotboll såklart. Ja, det är mest fotboll skulle jag säga. Mm. Det är det enda jag håller på med. Pluggar du någonting? Jag pluggar nu i gymnasiet, handelsprogrammet. Handelsprogrammet? Varför just det? Ja. Nej, det blev handelsprogrammet på grund av fotbollen då. Mm. Vi pratade med rektorn och allt. Mm. Och det skulle bli svårt att kombinera både fotbollen och skolan. Så det blev handel. Mm. Du spelar fotboll och du har blivit lite mini Zlatan i Jönköpingsområdet. Vad har du att säga om det? Ja, mini Zlatan skulle jag inte säga, men det har gått bra. Mm. Jag har haft en bra karriär. Vad betyder fotbollen för dig? Fotbollen betyder allt för mig. Jag har spelat sedan jag var 4. Farsan också haft det. Vi har haft det i blodet allihopa. Mm. Så fotbollen allt. Så du tar efter farsan? Jag går efter farsans foster. Mm. Men varför? Är det för att det är kul att vara på gräsplan? Eller bara älskar det? Både och. Jag älskar både fotbollen och så fort man går på gräsplanen så försvinner allt runt omkring. Så är det bara fotboll i huvudet. Vad betyder det för dig att spela i ditt eget folkslag? Det har varit en dröm sedan jag var liten. För farsan var ju sportchef direkt när klubben startade, Assyriska IK. Så jag har ju varit nästan på alla hemmamatcher sedan jag var liten. Och alltid tänkt att wow. Här vill man ändå spela någon gång i livet. Och till slut så händer det. Precis. Är det någon skillnad med att spela i ett svenskt lag eller assyriskt lag? Ett lag som tillhör ditt eget folk? Nej, det skulle jag inte säga. Eller, du får ju mer kärlek från publiken. Alla assyrier. Allt är, gör du något dåligt så är det dåligt. Gör du något bra så är det wow för alla. Så... Jag skulle inte säga att det är någon jättestor skillnad så, men utifrån skulle jag säga det lite. Mm. Och då är det utifrån publiken som du sa. Exakt, som, runt om. Runt om. Du var 16 år när ditt namn figurerades med lag utanför Sverige. Som till exempel, du åkte till Tyskland och provtränade där. Hur kommer det sig att du tränade med det tyska laget? Och jag tror jag kan inte uttala det namnet på det där laget. Vad heter de? Greuther Fürth. Så var det. Jag ska inte ens testa och säga efter dig, men ja, hur gick det där? Det gick jättebra. Jag var där 2 veckor tror jag det var först. Vi åkte ner hela familjen. Mina morföräldrar bodde där också, så
familjen tänkte varför inte vi åker också ner och hälsa på. Så jag hade det jättebra, vi var där, provtränare. Och allt kändes jättebra. Mm. Fantastisk klubb. Vad fick dig att tacka nej till tyska klubben? Greuther någonting. Greutherfurt. Nej, men det var... Ja, det var en vecka där under vintern då. Mm. Och så hade tränaren i Assyriska behövt spelare till en som en intern match typ. Så frågade han om jag ville gå ner och bara testa lite. Så jag åkte ner och testade och allt kändes jättebra. Och han kände att det skulle, alltså, mm. att det skulle funka. Och jag tänkte att om jag tränar förtroende här i Jönköping och spelar seniorfotboll direkt som 16-åring. Det är det bästa som jag skulle kunna få redan då. Mm. Så det var det rätta valet för mig. Varför har du valt att spela just för Assyriska Tor Abdin IK? Ja, vad ska jag? Det måste ju vara det med att jag alltid har velat spela i den klubben. Som jag har varit på många matcher sen barnsben också, sen då startade klubben. Mm. Och det har alltid varit som en dröm att spela i en av våra egna klubbar. Innan vi fortsätter ska vi se om vi har fått lite frågor. Kära tittare, jag skulle säga till er, ställ era frågor om ni har några. Jag får dem skickade till mig direkt så jag kan ställa dem direkt till Noah. Och glöm inte att dela den här liven. Jag vet inte vad jag ser längre. Ja, men senare blev det återigen en resa utomlands för dig. Men denna gång i Italien. Och hur kom det sig att de fick veta om dig? Ja, det var ju när jag hade börjat i division 1 fotboll då. Man har mer ögon på sig när du spelar seniorfotboll såklart. Mm. Och då blev det så att det var i Italien. Och ja. Hur länge stannade du där? Jag var där en vecka. En vecka. Hur var det? Vad gjorde du? Vi fick åka ner, jag och min pappa och min agent. Mm. Vi fick, eller jag och pappa fick bo på deras, de hade som en byggnad. Där spelarna bodde. Mm. Inte så långt ifrån, det är exakt vid träningsbanorna då. Mm. Så jag och han fick bo där och agenten fick stanna i hotell. Så jag tränade där en vecka. Mm. Vi har fått en tittarfråga från Sanharib Afrem. Hur var vistelsen i världens finaste klubb, Milan? Ja, Milan var ju då efter Parma. Inte så länge sedan. Det var riktigt fantastiskt. Det var dröm. Ska vi se. Ja. Varför blev det ingenting där sen i Italien? I Parma? Mm. Nej, men vi tog beslutet tillsammans, jag och min agent och min familj. Mm. Att fortsätta med seniorfotboll. Mm. Här i Jönköping då. Och så hade jag även skolan som jag helst vill gå klart innan jag började tänka fullt på fotbollen. Så det var mest den anledningen då. Mm. Vi får lite här mer tittarfrågor. Isak Shamon Haljo. Noah, jag vill veta, vad är dina egenskaper på plan? Jag är en spelare som ser spelet väldigt bra. Läser av det väldigt bra. Jag är väldigt löpstark. Gillar en mot en situationer. Ja, skulle jag. Mm. Det är det jag är bäst på, skulle jag säga. Vi har fått en till tittarfråga från Melissa Jonan. Men den kommer jag skippa nu, för vi kommer dit. Jag lovar dig, Melissa, vi kommer dit. Så jag kommer inte läsa upp den frågan nu. Du har kallats till P17-landslaget. Hur känns det att bära svenska landslagströjan? Det är ju fantastiskt.
Att bara ha fått vara där och fått se andra spelare på den nivån. Det har varit riktigt, riktigt bra. Och, ja, man får se vilka spelare som finns i andra städer också. Hur gick det på den fronten? Det har gått bra. Vi har varit på många läger. Tyvärr har jag inte blivit uttagen till någon match än. Men fortsätter jag så som jag gör just nu så kommer det komma. Ska vi se. Har vi fått tittarfrågor? Chefredaktören på andra sidan får skicka dem till mig. Vi har pratat nästan om allting. Men inte den aktiva fotbollen just nu. Om vi kollar idag, och när börjar serien? Så som det ser ut nu så blir det den 14 för oss. Hur ser träningarna ut? Vi har tränat normalt. Vi har kört igång fullt nu. Vi har haft internmatcher som vi inte får spela mot andra lag. Så vi har haft internmatcher och försökt komma upp i det tempot som vi ska hålla i serien. Hur håller ni igång just nu det här med coronatider, under coronatiderna? Det har varit jobbigt. Allt som vanligt. Allt som vanligt. Vi kör full trupp. Vi går inte runt i omklädningsrummet jättelänge utan vi håller oss helst ute så mycket vi kan. Och, ja. Du spelade i Division 1 förra året. Vad tyckte du just om den serien? Det var en möjlighet för mig att visa upp mig. Visa vad jag kan och vad jag är bäst på. Och jag gick det bra för dig där? Det gick jättebra faktiskt. Jag är glad med min prestation. I slutet kom jag in också och tog som en startelva. Jag fick spela väldigt mycket från start i slutet. Byttes in väldigt många matcher i början också. Så jag är jättenöjd med det jag har gjort faktiskt. Tittarfrågan. Michael Bagir Noah. Kan jag snälla få din autograf? Vi kan lösa det. Vi spelar tillsammans. Så vi kan lösa det. Vad sa du? Ni spelar tillsammans? Ja. Okej, okay, då vet vi. Väldigt, han har kommit hit. Okej. Okay. Vad roligt. Vi fixar hans autograf till dig. Noah, vad är målsättningen i år för Jönköping? Vi har en riktigt bra trupp nu. Så det vi satsar på det är ju såklart gå upp. Det har vi alltid haft varje år. Men detta året känns speciellt då vi har fått Christer Josef. Vi har Darius Smiley som har spelat på hög nivå också. Vi har flera bra spelare som vi har fått. Men även en bra trupp som vi hade från förra året också. Har ni ambitioner att hålla er kvar i serien eller gå upp? Upp. Vi vill gå upp. Det kommer in frågor. Ska vi se. Benjamin Gabriel. Benjamin, skjuter du upp Assyriska IK till Superettan i år? Jag ska göra allt jag kan för att skjuta upp dem. Och om jag gör det så... Det är press på dig här nu, alltså du måste visa. Press är det, överallt. Och så en till fråga, Elia, det är det. Om du fick jämföra dig själv med en fotbollsspelare, vem skulle det då vara? Svara inte på den frågan, för den kommer lite senare. Alltså tittarna, jag sa till dig, ställ frågor, men jag förstår inte mina frågor. Riktigt. Vi kommer dit, jag lovar. Okay. Svara inte på den här frågan än. Okej okay, då. Vad är din målsättning? Hur ser framtidsplanen ut? Jag vill ta en startplats varje match nu i division 1. Det kommer ju bli svårt nu eftersom vi kommer ha tre matcher i veckan nu. Så det kommer vara väldigt mycket byten och så att vår belastning håller. Så vi orkar alla matcher, men spela så mycket som möjligt. Visa vad jag är bäst på och göra så många mål jag kan. Nu har vi fått... Okej, nu måste jag gå tillbaka till frågorna som jag inte läste. Melissa Jonan frågade, vad är dina framtidsplaner? Yes.
Jo, men det är ju såklart att komma utomlands, spela utomlands fotboll. Mm. Komma så långt som möjligt och bli den bästa versionen av mig själv. Och faktiskt nästa fråga var ju det som en av våra tittare ställde. Vilken fotbollsspelare är du mest lik och varför? Jag kan inte svara själv på den frågan, men de som har sagt mest är, de har jämfört mig med lite som Kaká-stilen. Mm. Hur han spelar, hans sätt att spela. Men jag kommer inte svara på vad jag tycker själv. Varför inte? Jag vill inte jämföra med sådana stora spelare. Vad är viktigt för en fotbollsspelare med avseende på kost, träning och sömn? Vad sa du? Hör du mig bra? Jag tror jag hör dig. Ja, perfekt. Ja. Vad är viktigt för en fotbollsspelare med avseende på kost, träning och sömn? Kost, sömn, det är A och O. Du måste, om du ska hålla en bra belastning hela tiden, slippa skador, orka med i alla matcher, så är kost och sömn A och O. Ska vi se, det fladdar in. Vi får även in kommentarer från YouTube. Nils Nygren, hur var tiden i Huskvarna FF? Tiden i Huskvarna, den var fantastisk. Det var riktigt sköna spelare. Vi hade en bra trupp, bra tränare. Och vi hade Nils som högerback där. Och bra bollar. YouTube igen. Julia Nilsson, vart ser du dig själv om 5 år? Den är svår att svara på, men om det rullar så som det har gjort nu, så ser jag mig utomlands. Och där kommer en till fråga av Julia Nilsson. Vilken klubb håller du på i Allsvenskan? Jag skulle säga AIK. Okej, jag hoppas inte någon annan blir arg här nu. Kära tittare, lugna ner er. Han sa AIK, vi vet, men det kan vara han vill, okej. ska vi se. Du fick frågan tidigare av en tittare, men vi gör om den lite. Vad är dina 3 bästa egenskaper som fotbollsspelare? Teknisk, skicklig och ha en bra spelförståelse. Bra beskrivning faktiskt. Vem är din förebild? Min största förebild som jag alltid har sett upp till, det är ju pappa såklart. Man får höra lite här och där, man har aldrig trott på hans historier. Men när andra folk kommer fram och säger hur han var, så tänker man ändå wow. Det är inte bara han som säger det. Nej. Men det är han och min farbror också. Han frågade en fråga innan också, Dikran. Så de har varit de största förebilderna. Vad häftigt ändå att ha det omkring sig. Issam Hurmes, hur ser du på att spela tillsammans med erfarna spelare som har spelat i högre nivåer? Det är det bästa som hade kunnat hända mig detta året faktiskt. Som till exempel Darius Smiley och Christer Josef. De är ju 2 exemplar som spelar med oss nu. Vi är på samma position allihopa. Så de har väglett mig och visat mig verkligen på vad man kan göra för att bli bättre. Mm. Det är det bästa som har kunnat hända med detta året faktiskt. Och från YouTube har vi en som heter Ronaldo Marugil. Hur blir man lika bra som dig? Han är redan lika bra som mig. Vi har också spelat tillsammans. Det var han som stoppar alla bollar. Vad kul att de är inne och tittar. Ja. Jag hoppas verkligen att ni som ställer de här frågorna till honom, har spelat med honom och känner honom, delar den här liven. För jag kommer jaga er, jag lovar.
Och sen så ska vi fortsätta. Vad är närmast hjärtat efter fotbollen? Familjen. Okej, jag tänkte säga varför, men jag kan inte säga varför. Det kommer låta jättekonstigt. Bara vadå varför? Ja, men, ja. De finns alltid där för mig. Oavsett vad. Det är ett enkelt svar. Faktiskt. Vilken är din drömarena? Jag har inte jättekoll på arenor, men Santiago Bernabéu. Okej, där sitter chefredaktören på andra sidan och har tummen upp på något sätt. Nej, nej, nej. Jag håller lite med, men jag behöver inte säga vilket lag jag håller på. Men i alla fall, ditt drömlag? Jag har inte något riktigt drömlag så, men det har alltid varit en dröm att spela i antingen Barcelona eller Real Madrid. Redan sedan... Du räddade dig själv där faktiskt. Riktigt fint. Barcelona. Ska vi se, har vi fått in tittarfrågor? Nej, det flödar in. Vi ska se vad som händer. Vad skulle du säga, så pass ung, du har hunnit göra så mycket, spela, träna med så många olika lag utanför Sverige, i Sverige och så vidare. Vad vill du säga till unga som kanske inte vågar göra det de vill göra, sina mål i livet som de har, och fortsätta med det så som du har gjort? Vad är dina ord till dem, dina tips till dem? Det jag skulle säga och ge exempel på det, alltså att bara tro på sig själv till 100%. Det finns även fotbollsspelare som har varit nere och inte tro på sig själv vissa gånger. Det hände mig, det andra, hände alla andra fotbollsspelare också. Men man får aldrig sluta tro på sig själv när det väl kommer till de svåra stunderna. Sen är det såklart kosten och sömnen. Det är det som gör också som en fotbollsspelare då. Att du, ja, men det är viktigt, kosten och sömnen. Och hur skulle du beskriva laget du spelar i idag med tre ord? Uff. De tittar på dig just nu, så. Ja, nej, men vi ska förklara. Med tre ord. Roligt. Hur ska man förklara dem? Jag kan inte sätta ord på det så, men det är ett bra lag. Det är ett roligt lag. Vi håller ihop alla tillsammans. Gemensamt. Det behövs mer än tre ord, om man ska säga, om hela laget. Ja, de tittar, så de gillar nog ditt svar där, kan jag säga. Chefredaktören där, har vi fått in tittarfrågor? För jag kan inte se det härifrån. Vi väntar in. Och kära tittare, som ni ser, jag brinner här för det är jättevarmt. Bara för att vi är hemma så betyder det inte att det är gröna skogar, utan det är jättevarmt. Jag har två lampor rakt in i mitt ansikte. Men vi fortsätter. Noah sitter där helt chill, inga problem för honom. Vi har fått in Dikran Shamoun. Vad är det som driver dig? Det skulle jag säga, familjen också där. De har alltid varit vid min sida och de har pushat mig verkligen till max. De säger bara, så länge du följer dina drömmar. Förlåt, jag pratar om aircondition. Nej, men jag skulle säga det är familjen som har drivit mig mest. Jag fastnade faktiskt med att det var ljud i bakgrunden. De har druckit lite där nere, så det är det någon som vill vara med på liven, så får de jättegärna komma och göra det. Ja, jag bjuder in alla nu. Men det, som ni ser, kära tittare, så jobbar vi hemifrån och jag personligen älskar när det bara händer någonting mitt i hela. Vi sitter inte i studion direkt.
Så det ska vara så naturligt som möjligt. Tony Afram har ställt en fråga till dig. Vad är det som har utvecklat dig mest? Bra tränare, sen barnsben eller skrikande pappa från sidan? Skrikande pappa, men även tränare. Tony är både min pappas kusin. Han var tränare för oss också i Öxnaga. Klubben jag startade i fotboll då. Så jag skulle säga både tränare men även en skrikande pappa där vid sidan. Varenda match. Ska vi se. Kära tittare, hör ni att det är någon som pratar i bakgrunden där? Jag vill höra exakt vad de säger. Noah, vad skulle du säga? Eller nej, du sa faktiskt vad du hade för tips till unga som vill utveckla sina drömmar och så. Någon spelare som har varit väldigt viktig för dig i ditt spelande, din karriär, som du har spelat med, som har varit väldigt viktig för dig? Som jag har spelat med? Mm, eller kanske spelar med idag. Inte exakt så, men jag har ändå folk som jag har sett upp till. Jag har spelat med Peter Gvargis. Han spelade i Södra, Jönköping Södra då. Spelar nu i England. Sen har vi ju Christer Josef också i vårt lag. Från vårat folk också. Verkligen visat mig hur man ska bli bättre. Noah, våra tittare har fått lära känna dig, vet vem du är, och vi kommer följa upp dig och se vad som händer nu när serien kommer börja. Vi vill önska dig lycka till med spelandet, med karriären, och få se hur serien kommer se ut i år. Tack så mycket. Vi kommer inte släppa taget om det, så vi kommer ju fortsätta och vi kommer göra en inslag med dig någon gång framöver. Vi vill tacka dig jättemycket för ditt deltagande idag. Tack själv. Tackar. Kära tittare, som ni såg hade vi med oss en ung assyrier som spelar och fortsätter sina drömmar. Och så hade vi hans kusin där i bakgrunden som sprang lite fram och tillbaka. Men nej, det var roligt. Välkommen. Det är så lite alkohol kommer in då. Så jag måste avsluta programmet nu. Kära tittare, tack så jättemycket för att ni delade och för att ni ställde era frågor. På återseende och på återhörande. Tack.